Få känner russerne bedre. Korrespondenten Hans-Wilhelm Steinfeldt är inom studio. Dessutom kommer Lykke Li, tv-stjärnene Kristin Meltzer och Carina Berg och den tidigare Volvo-chefen Per G. Gyllenhammar. Och så har vi alla sett bilderna av Secret Service-agenten Clint Hill som hoppar upp bak på Kennedys bil i sekunderna efter skudden fallt i Dallas. I kväll är han vår gäst. Min första gäst i kväll var på 70-talet nära på att få till en avtale om att Norge skulle dela sin oljeformue med Sverige mot aktier i Volvo. P.G. Gyllenhammar, han är mannen som styrte det svenska bilkoncernet genom tre decennier. Han blev 8 gånger kåret till Sveriges mest beundrade man, men säger själv han är mest känd för det han inte fick till. I august kommer hans bok Oberoende är stark. 36-årige direktören Per Gustav Gyllenhammar är jurist med en snabb karriär. Var bor du nu? Du bodde länge i London. Jag bor i Stockholm mest och bor i London också. Okej, okay, så du har både en lägenhet i Stockholm och en lägenhet i London. Min fru har en lägenhet i London. Vad är det som är det då längtan som gör att du flyttar till London ibland eller är det? Ja, och kommer hon hit så slipper jag längta. Är då? Hon sitter med oss här idag. Hon beskriver dig, vet jag. Hon brukar ett väldigt, tycker jag, passande ord. Hon kallar dig bombastisk. Yes. Nej, inte varje dag. Ibland kanske jag verkar lite bombastisk, men för det mesta inte, tror jag. Har du ibland varit för bombastisk för Sverige, kan du känna? Ja, de kallade mig ibland kejserlig. Men jag ska säga att de som inte gjorde det var mina arbetare. Det var alltid mitt bästa stöd. De som jobbade i själva verkstäderna, i själva industrin. Du kom från en, vad man kallar väl en privilegierad bakgrund, ja. I Göteborg. Ja. Och du var en ung man då du blev satt till att styra Volvo. Mm. Hvordan ser du på den jobben? Hvordan skulle du funka i en sån jobb idag? Och vara en näringsledare kanske lite bättre. Hvordan då? Nej, på det sättet att du vet jag kände rätt mycket för mina misstag också. Och en anledning till det var att jag faktiskt erkände misstagen. Och utsatte inte mina medarbetare för att få skulden. Idag är det väldigt vanligt, mer och mer vanligt, att chefer skyller på andra i företaget som gör sina misstag. Till exempel i banksystemet så avskedar man traders därför att banken har gjort något som var tokigt. Det är chefen som ska upp och säga, det är jag som har ansvaret, det är mitt fel. Men kanske därför att behålla sina trots allt ganska höga löner. Ja, det är möjligt. Jag har aldrig frågat dem. Tjente du lika bra som ledare gör idag? I början så hade jag en ganska låg, blygsam lön. Men jag var nöjd. Jag var nöjd med allting. Därför det var spännande och det var tempo och det var dynamiskt. Och det var dramatiskt väldigt ofta i den industrin. Sen gjorde jag det lite dramatiskt också. Hur då? Till exempel med Norgeavtalet. Ja, du kan inte vi snacka om det. Jo då. Så vitt jag har förstått. Så var det du ville, det var att du ville bytte aktier i Volvo mot oljefält i Norge. Hur mycket av värt skulle det vara? Ja, men det är alldeles riktigt att det var ett av byttena. Det andra var att vi skulle investera stort i Norge, i verkstadsindustri. Vi skulle flytta ett av våra företag från Sverige till Norge. Vi skulle hjälpa till att bygga upp norsk industri, som egentligen var ganska svag då. Och i gengäld skulle vi då få oljekoncessioner. Men då var ingen var säker på att det fanns olja. Det var ett av problemen. Jag var övertygad om att det skulle finnas olja. Och gas. Hvor denne avtalen mellan Volvo och Norge som du var involverad i? Involverad i, det var jag som förhandlade. Ja, du förhandlade. Vem förhandlade du med då?
Jag förhandlade med statsministern och finansministern och sen var utsåg de en förhandlare som heter Jens Christian Hauge. Hur nära kom det då? Ja, vi i stort sett var helt överens och sen skulle det föreläggas Volvos aktieägare. Och då blev det inte ett liv på aktieägarna, det blev ett liv på konkurrenterna som såg framför sig att här kunde Volvo växa ifrån Sverige utan att lämna Sverige. Så att det var en slags avundskampanj där man hade ombud som egentligen skulle rösta på bolagsstämman och inte folk som uppträdde själva. För det första, hur bra var den avtalen för Volvo och Sverige? Ja, alltså i Sverige så är det ingen som talar om det avtalet för man skäms så väldigt i Sverige, särskilt etablissemanget. Gör de inte? Men inte publiken här. Men etablissemanget... Ja, med facit i hand hade den varit väldigt bra för Sverige? I Norge har man räknat på det. Den skulle vara värd för Volvo 700 miljarder. Och vad skulle den vara värd för Norge? Ja, det beror på hur mycket vi hade lyckats med norsk industri. Men jag menar de pengarna som hade kommit in från sockeln som det heter, de hade vi ju återinvesterat i Norge. Alltså du menar det hade varit bra för Norge? Ja, alltså det. Jag tycker det är jättebra att det här inte blir av, bara så du vet. Jag tycker det här är... Vi har det, men vi är väldigt... Alltså när det kommer till bilsäljare är vi väldigt lättlurt i Norge. Ja. Ja, men det tror jag, därför vi hade alltid för låg marknadsandel. Vi lurade inte någon. Nu blir du alldeles tyst. Ja, det är för att jag kan inte... Jag sitter och funderar på, vi kan inte göra Volvo-reklam här, PG, det vet jag. Ja, det vet jag. Jag gör ingen Volvo-reklam längre heller, för att mer än halva företaget är ju bortsålt. Så du kör du Volvo fortfarande? Ja, om jag ska köra något så kör jag en Volvo, men nu är den kinesisk, dessförinnan var det en Ford. Man sålde ju hela Volvo personen. Skulle det ske under din ledning? Aldrig. Medan du höll på med allt detta så hade du också en stor familj. Ja. Och du var som många pappor på den tiden, en resande pappa som försvant ofta. Ja. Är det något du har fått ångra? Ja, ibland har jag ångrat det. Ibland har jag ångrat det. Särskilt när barn berättar för mig att ja, pappa, varje gång du kom hem så var det stor fest. Men det var fest för dig och inte för oss. Och det tycker jag låter lite bittert av dem. Och sen sa de, och sen gjorde mamma sig till för det varje gång så att det blev inte mycket tid över för oss. Och då sa han, det var ju bra att jag reste bort då genast. Nej, men lite så var det. Men jag har haft en bra relation till mina barn. Ja, så du måste resa väldigt mycket? Ja, i stort varje vecka. Men USA var vår största marknad. En moderne pappa skulle ju då fortfarande reise, jag också reiser väldigt mycket. Men jag kan ju känna någon sån klump i magen när man reiser som man ska si ha det. Kände du det den gången eller var det mer... Nej, inte av det skälet. Jag kände snarare en spänning över att nu göra något nytt och något annorlunda. Vilket det alltid var. Har du fått en faktura på detta av dina barn senare? Nej, men de har ställt ut fakturor på mig och jag har betalt. Jag tänker på din för några år sedan så som svensk vet så skrev din dotter en bok om dig, inte om dig egentligen, men mest om min fru. Ja, mest om din fru och om sin barndom. Ja. Och sånt ting och som jag vet tog tid för dig egentligen att försona dig med att hon gjorde. Men var det en sån faktura? Ja, jag såg väl den inte som en faktura då, men den var naturligtvis en uppgörelse med hennes barndom. Och vi var både min fru som sen gick bort och blev enormt bestört över boken. Och jag blev mer bestört. Hon var ju den som var utsatt för en, tycker jag, nidbild. Men det var min dotters bild av sin barndom. Och jag kan inte bestrida den. Det är hennes känslor och det är hennes syn på det. Du är snart 80. Ja, det är långt till dess. Det är ett och ett halvt år kvar.
Är du en nostalgisk person? Nej. Jag är romantiker, men inte nostalgisk. Men romantisk är du? Ja, jag är romantisk jag har alltså många av de här konstruktionerna för att få Volvo att växa. Det ligger en viss romantik i dem. Man är ganska romantisk när man gifter sig 3 gånger då. Ja, det kan man ju diskutera, men min nuvarande fru, jag ska säga det på engelska, my present wife is in the audience. I love her dearly. And I fell in love at the first moment. How did you two meet? Pardon? How did you two meet? We met on an aircraft. And I started with a comment that she thinks was awful because it was so plain and so vulgar. I said, how long is this flight? And she realized that I was flying all the time. She thought that was a very boring way to start a conversation. Det sägs att du äter stående. Ja, det kan jag också göra, ja. Och ibland äter jag inte alls. Fordi? Nej, för jag tycker det är trist. Veta. Och äta tycker jag är ganska trist om jag inte har trevligt sällskap eller ja. Men du är ju god för. Ja, jag tror det. Tränar du? Nej, inte mycket tid för det. Jag skulle träna. Fast du behöver ju inte det. Ja, det vet du inte. Men det vet jag. PG, det är fantastiskt att ha dig här. Jag måste ju bara säga si att jag är väldigt glad för att inte Volvo-avtalen med Norge blev av. Ja, det har du sagt en gång redan. Ja, och där tror jag snackar för många norrmän. Men däremot min reporter Niklas. Ja. Han har svårt för att förlåta dig att du inte prövade hårdare. Ja. Och han menar att du skyller ham och göra ett nytt försök. Ja. Se på det här. Ja. PG Gyllenhammar var i Oslo över natt. Skulle ta i hand på en affär. Planen var att ta en bit av Norges oljeskatt. En fin merit i en lysande karriär. Norges statsminister hade redan skrivit på Sveriges egen olja, vilken grej! Men PG borde ganska lätt ha kunnat förutspå att Volvos aktieägare sa nej. PG, hur svårt kunde det vara att få Wallenberg att säga ja? Du säger du försökte, men du vek dig allt för lätt. PG, gör om, gör rätt. PG, gör om, gör rätt. Medan Sverige drunknar i sin skuld, bara Norge i sitt oljeguld. Vi kunde fått det bra innan Volvo körde snett. PG, gör om, gör rätt. PG, gör om, gör rätt. Norge smutsar ner miljön med sin oljeskit. Men PG, du gick på en nit. Det var en hälsning till dig. Ja, det var en hälsning till mig. Det var så en väldigt hjärtlig hälsning. Ja, fin sång också. Ja, jättefin sång. Nej, jag tycker det var roligt och nästan sant. Ja. Korrespondent Hans-Wilhelm Steinfeld, Lykkelig och Kennedys livvakt är med oss om lite. Men först ska vi följa 2 av Sveriges största tv-profiler ut av komfortzonen. Söndag väntade de hem från sitt livsreise, en roadtrip från kyst till kyst i USA, som i följde dem själv först och främst handlat om att våga och slippa kontrollen. Och det må man kunna säga att de gjorde.
Här är Carina Berg och Kristin Meltzer. Välkommen till oss. Tack. Vi, alltså för det första, berätta för våra norska tittare. Alla svenskar vet vem det är båda två. Prisbelönte, du programledare, du är egentligen mer en artist, komiker. Ja. Väldigt känd för dina parodier av drottningen. Just det. Som är. Det var roligt att se igen. Nej men, vad är det här? Har ni pratat ihop nu? Jo, men, nej, det har vi inte gjort. Men du, är han, skulle han vara lätt att parodera? Det tror jag, men visst har väl många gjort parodi? Ja. På just nu. Ja, men det är inte för sent att börja om. Nej, men just med rösten och sådär, att jag tror att man kan... Ja, men det är lite smickrande, eller hur? Jag vet inte, det beror på. Ja, det beror ju på. Hur parodin ter sig. Ja. Parodin ter sig. Dere har, som vi så av bilden här, dere har varit på en roadtrip från Florida till LA. Vad slags bil körde det? En röd Camaro som de aldrig kommer kunna hyra ut till full pris igen. Den är så låg. Så varje gång som vi stannade vid en trottoarkant som är höga, så var det så här, ja men då går jag ut. Och så var det liksom hela, skrapar man upp hela. Exakt, det var inte vårt fel, det var ett kantproblem, ett höjdproblem var det. Kanten. Men det var dumt uträknat allt. Man blir ganska gott känt på en sån tur. Ja, absolut. Vad fick du lära om henne? Allt möjligt, jag har kartlagt Kristins dygn. Hon är så lite kort i tonen fram till 09.30. Och då blommar hon upp och blir superglad. Och 15.30 har hon ett skrattanfall som varar i 15 minuter. Och sen kan hon oavsett inte... Om det är oavsett, ja, eller... oavsett. Klockan 15.30 smäller det. Och sen kan hon inte gå hem från ett kalas. Nej. Det går inte. Det tycker jag är kul. Är hon lite sån som då vill hem? Ja, men Carina får man ju hålla kvar för att hon inte ska gå hem. Men jag tror att du, eller jag vet att du tycker att det är jätteroligt. Ja. Men tyvärr så blir Carina trött. Jaha. Så att det, då är det så här, nej, nu är klockan kanske 22.30. Ja, 22.30 är min bästa läggtid. Och då är jag som mest igång. Ja, då står hon och gör trappan utanför någon pub så här. Och jag säger, det är en dag imorgon också. Ja. Vad är din partycyklus på sån? Når, jag gillar inte parties. Jag är trist. Nej, det är inte trist, det är sunt. Stora middagar och parties gillar jag inte. Därför jag håller sig gott, säger jag. Ja, men jag menar det. Oj. Ja, men det är bra, man ska hålla sig på trappan. Men party kan ju vara så mycket. Det kan ju vara... Dansa, kanske? Det var länge sedan nu. Dessutom tycker jag många damer dansar illa. Tycker du? Ja. Men då har du inte dansat med rätt dam. Dansar du aldrig med din fru? Förlåt? Dansar du aldrig med din fru? Hon vill inte. Hon vill inte? She doesn't want to dance with me. I see. Maybe it has something with the... Two left feet? With the dancer. Många reiser ju på sådana roadtrips när man är mer som 20 år och singel. Ja. De är inte äldre. Nej, vi har precis varit där. Jag vet. Okay. Men det roliga är att jag vet att när man skojar om att man är yngre, då vet jag att man är äldre. Ja, det är det. Ja, jag avslöjar det. Men jo, men det är ju alltså det skulle ju kunna reise på Roskilde-festivalen heller, altså... Nej, men jeg forstår hva du mener. Ja, men ha litt mer bagasje da, når man er... Ja, men vi gjorde... Du tykker at vi var litt for gamle. Nei, jeg er veldig fascinert. Jeg har aldri vært på noen roadtrip selv. Nei. Og for meg kjennes det som om toget er gått. Ja. Men det har inte det. Det har inte det. Nej, det har inte det. Du kommer gråta och du kommer ha jättejobbigt. Ja. Men det är jag kommer inte att gråta, det är, det är sant. Jag kommer att gråta. Men tänk vad du ska gråta om du inte gör det. Nej, men så bara gör det. Alltså, det hyr en bil som är lite högre från marken än vår.
Och sen bara gör du det. Ja. Det var jättekul. Men... Det är det enda jag inte skulle ställa upp om jag vore du. Det är det. Och det hade råda, jag tänkte. Ja, bättre tips efter programmet. Reiser man med mer bagage när man är vuxen? Ja, absolut. Det är ju klart det är skillnad. Från då var man ju, då ville man ju bo på något lite sketet motell och få lite bedbugs. Det var ju och så, ja. Så här. Vad menar du? Ja. Vilka typ av bugs pratar du om? Man ville ju bo. Nej, men man vill inte det. Men man ville, man kunde se ut med skiten. Ja. På ett helt annat sätt också. Ja. Jo, men jag tänker också, du hade ju ett skitår i fjol, men du var sjuk. Ja. Och du var cancersjuk. Ja, jag hade bröstcancer. Det första som sker i första episoden, så ser man dig kasta peruken. Just det. Var det något du drömt om att göra om då du var dålig? Jag hade, alltså ett år sedan så satt jag ju med cellgifter. Så att ens kunna tänka tanken att jag ett år senare skulle få åka iväg på mitt livsresa med världens coolaste tjej. Det hade jag aldrig kunnat drömma om någonsin. Så att när det väl blev sant och att det väl blev att vi gör det. Varför ska vi inte göra det? Nu gör vi det. Det är ett kort liv. Man vet inte hur något ska bli. Så att nu åker vi iväg. Och då när vi väl var där, då kände jag så här. Jag kan inte hålla på. För jag har ju haft min peruk länge. Jag kände att nej, nu det är någon som säger vänder blad ibland. Och jag menar på det också. Att, nu går vi vidare och nu kastar jag den där jäkla peruken. Nu gör vi vår resa, Carina. Ja. Så att det var... Ja. Så hvor vil dere neste gang? Hva skulle være neste? Vi sa ju ja. När vi låg på ett motell i samma säng, en sån ganska liten säng, och det var vi glada för vi hade tjocka byxor på oss, raggsockor, tre tröjor, vantar och mössa. Och så låg vi tätt och sa Kristin, nästa bergument sig blir i Söderhavet. Bara så det ja. Tusen takk for at dere er her i dag. Vi skal få inn en gjest til. For det første skal vi få møte Kennedys livvakt litt senere. Men nå skal vi invitere inn enda en reisende. Han kaller seg dog en reisende i død og fordervelse. I nær 40 år har den prisbelønte korrespondenten Hans-Wilhelm Steinfeld dekket kriger og intervjuet statsoverhoder, sett regimer falle og gjenoppstå. Se på disse bildene. Smellene fra sjokkgranater begynte å dundre rett under balkongen hvor her ble mange mennesker såret. Hva sier vi? Hallo. Her er han direkte fra Russland, Hans-Wilhelm Steinfeld. Du var altså, vi så jo bildene her, du var altså i Kiev 20. februar. Ja. Da var det 80 mennesker som mistet livet. Ja, på to dager. Hva var det du så? Ja, altså, vi sitter og spiser frokost, og som gammel gardist så hører du forskjell på rødfis og skarpe skudd, og det begynte å drønne noe forferdelig. Vi hadde rom på Hotel Ukraina, og fant et vindu ut mot Instituttgaten og så at folk begynte å falle med TV-kamera. Og der sto jeg tror jeg talte 50 mennesker som ble skutt, mange av de døde på stedet. Det ser du på hodeskadene, blodet flyter på fortauet. Og det er jo slik, Fredrik, at slavene elsker sine martyrer. Russerne gjør det, ukrainerne gjør det. Og denne uken så fikk Kiev 80 drepte. Det var mye mer enn det som døde under statskuppet mot Gorbatsjov i 1991, og mer enn nok til at president Viktor Janukovic på lørdagen flyktet hals over hodet
med säkerhetstjänsten, med politi. Selvfølgelig fryktet han Ceausescus skjebne fra romjulen 89. 80 mennesker drept av opprørspolitiet Berkut torsdag 20. februar i Kiev. Det er jo vilskap. Nå prøver Janukovic, og i går kveld satt han sikkerhetssjef på russisk TV og påstod at det var lederne fra Maidan som hadde plassert ut snikskyttere. Jeg stod og så de snikskyttene, de skjøt på oss, og da måtte vi trekke oss. De lå på hustakene rundt regjeringskvartalet og presidenthovedkvarteret, og i front sto der to det vi kaller for pansrede personellkjøretøyer, PPK-er, fra Berkut, opprørspolitiet, og så prøver de menneskene nå å si at det var Maidanplass. Ja, dette så du selv. Ja, det er foraktelig. Sverige er veldig preget denne uken av en korrespondent, veldig folkekjær Sveriges radio-korrespondent, som heter Nils Horner, som ble skutt på åpen gate i Kabul. Er en korrespondent egentlig trygg? Nei. I 1992 skulle dritfulle russiske kosakker under borgerkrigen i Moldova henrette min moldoviske researcher. Og de hadde satt han opp mot sandsekkene, og så sto en kar og tittet på mitt russiske korrespondentkort, og så sier han, så du er fra Norge, du, ja, jeg er fra Norge. Du holder jo på å drite på deg, ikke sant? Der står din medarbeider og gråter. Han skal dø. Og så spurte jeg mannen, har du vært i Norge? Ja, ja, det var et kjempeland. Han hadde vært på det sovjetiske håndballlandslaget på 60-tallet og likte Norge godt. Så byr jeg denne atamanen en sigarett, så sier jeg, kan det være helt nødvendig å skyte min medarbeider? Og så bannet han stygt på russet, så sa han, så tar han med deg. Og det var så mye fra død. Du er på vei på lørdag, skal du ned til Krim. Ja. Du har tilbrakt veldig mye av ditt liv i Russland. 18 elevår, Fredrik, i løpet av de siste 40 år. Du har også fått møte de store lederne, både Gorbatsjov, kjente deg jo etter hvert godt, Jeltsin. Gorbatsjov sa da han var 80 år til den store teaterlegenden Jurij Ljubimov i Moskva. Da pekte han på meg og så sa han, den der fyren fra Norge var den frekkeste journalisten da jeg styrte dette landet. Jeg har aldri vært berømt for min høflighet. Har du møtt Putin? Ja. Jeg kjenner ikke Putin, men jeg kjente godt sjefen hans, borgermester Anatolij Sobchak i St. Petersburg. Og etter det kommunistiske statskuppforsøket i 1991, så sitter jeg i Smolny-palasset i daværende Leningrad og diskuterer frihetens vilkår i Russland med borgermester Anatolij Sobchak og drikker kaffe. Da kom hans kontorsjef inn og fikk fylle på kaffe. Han fikk jo naturligvis ikke sitte inne når det var utenlandspresse. Og den kontorsjefen het Vladimir Putin. Og på forværelse... Han burde være det i dag også, tykker jeg, kontorsjef. Jeg er ikke uenig med deg i det. Imidlertid, på forværelse, Gyllenhammer, ja, satt den 23 år gamle studenten Dmitrij Medvedev og passet på telefonen. Ja. Så jeg pleier å si, Fredrik, at noen går det fremover for i verden. De blir presidenter i Russland og greier. Mens andre er evige Moskva-korrespondent. Ja, det är bittert. Jag måste få ställa en fråga. Hur ser det ut just nu? Går vi mot en hårdare tid i förhållande mellan Ryssland och resten av världen? Det gör vi, va? Den russiska hetsen mot Ukraina nu, ja, är helt detsamma som russarna brukte mot Polen, ja, hösten 1981, för 33 år sedan. Ja. Det är Kristi ålder, det. Tid för korsfästelse. Ja. Och då som nu så är det beskyllningar om fascism. Ja. Ett hat. Du får aldrig höra vad västen säger. Ensrättningen är fundamental. Och det är en hets som varslar om en ny kvalkrig. Det verkar gå ungefär mot sovjetdemagogi, gör det inte det? Ja, jag säger hellre att nationalismen har kokt över i skallen, ja, på Putin. Ja. Jag ska tillbaka till Moskva imorgon, ja, så jag får styra käften med lite. Vi
Det finns en historie om dig att du bidrog till Berlinmurens fall. Är det en överdrivelse? Vet du vad? Jag kände väldigt gott statsminister Nikolaj Ryzjkov som var regeringschef i 5 år i Kreml under Gorbatjov. 3 oktober 1989 får jag ett halvtimmes intervju i Kreml. Och då prövde jag vara lite sån som dig. Jag började med statsministern och spöra när gick du sist barfot genom fuktig gräs? Sånt nej? Ja, du gjorde sånt idag bara. Och samtidigt kokte demokratiupprör i Östtyskland. Och först halvvägs ut i detta halvtimmesintervjuet så tog jag risken på att säga. Ja, igår ropte de på frihet, Gorbatjov och perestrojka i Dresden och i Leipzig. Är det pinligt för dere? Så svarar Nikolaj Ryzjkov, Sovjetunionens regeringschef, nej, hvis det vi strävar efter är i samklang med förhoppningarna i andra nationer så kan vi inte kalla det för pinligt. Så han stöttade demokratiupproret i Östtyskland, ja. Samtidigt som de hade 360 000 sovjetiska soldater i DDR, många av dem med tanks. Putin borde lärt av det. Och detta intervju det blev vist. Det gick på luften den 3 oktober 1989 och då satt bergensaren Per Tressel som norsk ambassadör i Östtyskland och sände mig en telex efter vår nyhetssändning dagsfrågan med den lakoniska text: nu har de pinat och gjort det i Kreml. Då var det ingen längre som stötte på mot Gorbatjov. Du har en familjebakgrund som är ganska intressant och som har någon fällesträck med PGs familjebakgrund. Nämligen att stora delar av din släkt blev utryddet under Holocaust. Hvordan präger det en familj? Präger en familj i 3-4 generationer. Och min farfar överlevde för han hade svensk medborgarskap. Min oldefar kom från det som idag heter Latvia till Trondheim via Sverige där de bodde några år. Så min farfar Israel Moisevich Steinfeldt, han var svensk medborgare. Hans yngre bror blev norsk. Hela familjen gick till Auschwitz. Det var en svensk ung diplomat som senare blev världsberömd som var i Oslo i 44. För min farfar blev angett på ett sent tidspunkt. Och det var den senare svenska ambassadören i Chile som räddat så många under Pinochet. Han sörjde för att judar i Norge som var svenska medborgare inte blev sända till Auschwitz. Och det räddade min farfars liv. Men min far fick gå igenom köttkvarn till Gestapo. På vilken måte då? Tortur, han var medlogman. Han var motstandsmann? Ja, han var satt i koncentrationsläger och drev med Englands fart. Men det är klart... Hvordan har detta påvirket dig? Det är klart att du blir i varje fall inte fascist. Och du blir ganska antitotalitär i din läggning när dina förfäder har gett dig sin överlevering av hur nazismen fungerade. Hvordan har den bakgrunden präglat dig, Pegge? Det har präglat mig ganska mycket därför att under andra världskriget och dessförinnan, men då var jag bara 2 eller 3 år, så var det väldigt mycket diskussion om detta i mitt föräldrahem. Och min mamma som gifte sig med en svensk som var min far, hennes familj, de var 48 stycken som var kvar i Tyskland och hon och hennes syskon hade kommit till Sverige. Där hennes far ansåg att det inte bo i Tyskland skulle vara livsfarligt om man var judisk. Och 48 stycken av dem blev mördade i koncentrationsläger. Tror du det har haft en påverkning på din personlighet? Ja, det har påverkat min syn på människor, min syn på samhällen och mitt hat egentligen mot tortyr och auktoritära regimer. Jag tycker att Putin nu visar sådana takter så att han är en skräckfigur. Du, mitt under allt detta som skedde så vill de som följer dig från Norge, publiken i Norge, märka att du plötsligt försvann. Ja, det gick i ett sätt från och med EU-toppmöte i Vilnius. Jag har inte jobbat så mycket sedan Berlinmuren fallit i 89-90. Min kone Julia och jag, vi fick 7 dagar i Norge i julen, landade 29 december i Moskva, bombe, Volgograd, terror. Och så gick det i ett sätt, så var det OL-åpning,
så var det en uke i Kiev. Jag måste avbryta däckningen av OS, som man säger på svenska, OL. Och vi fick olympiska leker, säger man i Norge. Ja, riktigt. Så var det Kiev, och då hade, för det var ju jobbigt, så att vi hade avtalat att då dra vi till syden. Så var det 2 dagar med ro och fred, och vi flög till Vietnam, Julia och jag. Och så började det att koka igen, och då, till och med den norska ambassadören i Moskva, Leif Namtvedt, fick mycket telefoner om Ode Blad Steinfeldt. Det var någon där som enten hoppet, fryktet eller trodde att jag var skutt i Kiev. Men så galt eller så bra var det inte. Du var på ferie? Jag var på ferie. Är det du, tänkte jag. Är du god på att vara på ferie? Kan, ja, du, kan du skrua av? Har du en avgång? Jag tar nyhetsantabus. Ja, jag spyr, du ska höra en nyhet. Men jag tar aldrig med mig jobben hjem. Nej, jag har ju 4 ungar. Nu är ju de ju vuxna. Jag hörte ju dig snacka om din datters bok. Min äldsta datter som är diplomat. Där pappa var ute på jobb så upplevde hon sin barndom. Hon skulle lägga sig vid att hon måtte susse pappa på tv-skärmen. För han var ju aldrig hemma. Och min tredje datter, Katrine, som också är diplomat. Jag är inte diplomatisk. Hon, då hon var liten, vi bodde i Moskva, det gör vi ju alltid. Då sa hon att Gorbatjov var pappas bästa vän. När pappa aldrig var hemma så spurte hon mamma, var är pappa? Jo, han är i Kreml hos Gorbatjov. Och då slutade den lilla piken som nu är 27 år att han måtte Gorbatjov vara med bästa vän. Så vi får vår faktura. Hans-Wilhelm, tusen tack för att du är med oss här idag. Vi ska tillbaka till Amerika. 22 november. Welcome to Scandinavia. Thank you very much. And we saw you here climbing up on the car in these pictures. It's yes. A very famous film. You were actually Jackie's agent, weren't you? That's correct. How did that happen? Do you remember the first time you met her? Well, I met her shortly after they were elected in 1960. I met her on Friday, November 11th. They were elected on November 8th. And I went to meet her in Georgetown. I didn't want to be with Mrs. Kennedy. I wanted to be with the president, but I didn't have any choice. So I had to be the agent protecting Mrs. Kennedy. Do you think she wanted to be with you? She didn't want anybody with her. She didn't want somebody looking over her shoulder 24 hours a day either. And I don't blame her, but that's... Why didn't you want to be with protecting her? Well, I'd seen how first ladies had operated in the past. I mean, with Mrs. Truman and Mrs. Eisenhower, the agents went to tea parties, fashion shows, and watched canasta games. And I didn't want to do that. I wanted to be where the action was, and that had always been with the president. Take us back now to these pictures, to November 22nd in Dallas in 1963. What were your instructions that day? We had flown a special car to Dallas. It was a specially built limousine. It was not armored in any sense. We had the capability of putting a bubble top on it, but President Kennedy didn't like us to do that because he wanted the people to be free to see him very clearly and have the sense that he was part of them. He didn't like the agents to be up on top of the back of the car for the same reason. Because you had that possibility. Oh, we had it. The way the car was built, we had steps in the rear bumper and handholds on the trunk. And we would get up there occasionally. And but the previous Monday, they'd been in Tampa, Florida. And it was a long motorcade, and the agents got up in the back of the car. And he saw that. He didn't like that because he said that gave the people that were there to see him the impression that there was something between the people and himself. And he said, I can't tolerate that because I will never get elected if that's what they think. So you were actually in the car behind? I was in what they call a follow-up car, which is a car immediately behind the presidential car. But they're only about 5 feet between the two cars. And this was when you heard a shot? We were traveling down Main Street, large crowds in Dallas, friendly, enthusiastic again. We had to turn, make a right-hand turn at the end of Main, and then a left on
a street called Elm Street. That put us right in front of a building called the Texas School Book Depository. And I was on the car immediately behind the presidential car. I was on the left-hand side on the running board. I was scanning to my left and ahead where there was an overpass. And all of a sudden, I heard this explosive noise over my right shoulder. And so I immediately looked toward that noise, but I only got as far as the back of the president's car because I saw him react to something. I saw him grab at his throat like this, and then he went down to his left. And I knew something is wrong. So I jumped off the car, ran as fast as I could to get up on top of the back of the president's car to form a shield there or a barrier with my body so that no further damage could be done. So you wanted to take the bullet? If there was going to be any more gunfire, yes. That was my job. And so just before I got to the car, there was the third shot that rang out. The first shot hit the president just below the neckline to the right of the spinal column and came out through the throat. Didn't hit anything hard, just soft material, so it was survivable. But the third shot that hit him, he only got hit twice, but it was the third shot. That hit him in the back of the head here, but it exploded out here. And it created a situation where the brain matter, blood, bone fragments all came out of the wound. It was quite destructive. And this was what you saw when you came to the car? I not only saw it, but I felt it because blood came all over me and brain matter and over Mrs. Kennedy and the trunk. As we can see from the picture, from the film, she's climbing backwards. She tried to get up in the trunk to grab some of the material that came out of the president's head. She was grabbing that material. She didn't even know I was there. I got a hold of her, put her in the back seat. When I got her into the back seat, the president's body fell to its left, and his head ended up in her lap. She had a portion of his skull in her hand that she had taken off the trunk. Then I looked down. I could see his eyes were fixed. There was a hole in the skull. I could see in it. Most of the brain matter was gone from that area. So I assumed it was a fatal wound. I turned and I gave a thumbs down to the other agents and screamed, get us to a hospital. Did she say anything at this moment? Yeah, she said a couple of things. She said, Jack, what have they done? She said, I have his brains in my hand. And she said, I love you, Jack. And that's all she said. What do you remember from the hospital? Well, first thing that happened was when we got there, we had to remove the governor in order to help the president because the way the car was configured, the governor was sitting right in front. The president's knees were almost touching the back of his chair, of his seat. So we had to get the governor out first. We got him out, put him on a gurney. They rushed him into the emergency room. Then we had to try and get the president out. But Mrs. Kennedy had a hold of him and wouldn't let go. And I said, please, Mrs. Kennedy, let us help the president. Didn't get any response at all. So then I did it and said it again. Still no response. So then I realized what was wrong. I'd been with her now for a little over 3 years. I knew her pretty well. And I realized that she didn't want anybody to see the condition he was in because it was terrible. So I took off my suit coat. I covered up his head and his upper back. As soon as I did that, she let go. We put him on the gurney, rushed him into the emergency room, put him in trauma room one, and the doctors started arriving from all over the hospital to do whatever they could to try and revive him. Clint, you were the one that also had to call his brother. Can you remember that conversation? I was on the phone with my boss in Washington in the White House, explaining to him what had happened. And the operator cut in and said, the Attorney General, Robert Kennedy, wants to talk to you. And I said, okay. I said, yes, Mr. Attorney General. What can I do for you? And he said, Clint, he said, what's going on down there? And so I explained to him what had happened, that the governor and the president had both been shot. We were in the emergency room at Parkland, and they were working on them now. And then he said, how bad is it? I did not want to tell him that his brother was dead, because I didn't think that was my place.
And so I just said, it's as bad as it can get. And with that, he just hung up the phone. And that's how he found out that his brother had been killed. You're probably old enough to remember that. Right? Yes. I was 12 years old. It was a crisp autumn morning in Bergen, Norway. We came to the schoolyard around 8 o'clock, and everyone brought the newspaper, President Kennedy has been shot. It was a shattering thing, and I even have a question for you. Was this the turning point when you agents started to thoroughly vet people and search buildings around the route of motorcades? Well, a lot of things changed after that. First thing that changed, no more open cars. Yeah. So we all lost our innocence when this happened. Well, that's exactly what we call that day, was the end of the age of innocence. Because from that point on, people questioned government more, and many things happened from that point that just were unheard of before. As the first man on the site there, who do you think did it? There has been a lot of theories. Well, there are a great many theories, and that's what they are, theories. There's no question in my mind who did it. It was done with, there were only 3 shots that were fired that day in Dealey Plaza. Some people say there were more, but there were only 3. They were all fired from the same location, which is the 6th floor of the Texas School Book Depository. When they went in there, they found that a sniper's nest had been built up in that 6th floor window. Then they found in that sniper's nest 3 spent cartridges from a rifle. They were lying on the floor. Then in examining the room, they found a rifle hidden over by the stairway where the individual who had fired the rifle had used to get out of there. He had taken that stairway down. In the process, he had hidden the rifle behind some boxes. So then they checked to see, was there anybody missing from the employees or anybody building? There was one man missing. It was Lee Harvey Oswald. And that's who fired those shots from the 6th floor window, and he is the lone assassin. You went on to work with Jackie. I remained with her for one additional year until November of 1964. Did you ever talk about that day? She and I never discussed the assassination. Never. She was a subject she really never wanted to talk about. She had to talk about it with the Warren Commission, and that was very difficult for her, but she and I never discussed it. Did you get any help of any kind? I mean, it must have been pretty awful seeing what you saw. No counseling whatsoever. There were only 2 of us assigned to Mrs. Kennedy. There were only 2 agents working with her. So there was no one to replace us, first of all. Mm-hmm. But secondly, in those days, they just didn't do counseling like that. Have you done it later on? The best counseling I ever had was I wrote 2 books, Mrs. Kennedy and Me and 5 Days in November. And I wrote them with a young lady named Lisa McCubbin. She got me to talk, because I had never discussed the assassination with anyone except the Warren Commission, and never talked about it with my family or fellow agents. How come? How come you didn't talk to your family? It was just too emotional a subject to discuss, and it hurt too much. Because we knew we failed that day. We were responsible to protect the President of the United States, and we didn't do it. It was a failure on our part, and we felt that failure deeply. I felt a great deal of guilt and responsibility for not being able to get there quicker and do something. And that still lingers with me today. But the fact that you kept on working with presidents as well. You served several presidents. But you retired quite early. Well, immediately after I left Mrs. Kennedy, I was sent right back to the White House, and then I worked with President Johnson. And then when I went from there to a Vice President Agnew for 1 year, then they put me in headquarters I became the Deputy Assistant Director for Protective Forces, and then finally the Assistant Director for All Protection. And that included Presidents Nixon and Ford. And I previously, before Kennedy, I had been with Eisenhower. So I had 5 presidents in that period. But then you couldn't take it anymore. Well, I took my annual physical in 1975. And I had really started to have some physical problems.
And when I took my physical, the doctor, who happened to be even a friend of mine, came to me and said, you no longer meet the criteria. You're going to have to retire. And so they retired me. I was only 43 years old. And was this explained by what happened in 63? They attributed it to that. They said, apparently the emotions and the baggage you're carrying emotionally has caused your problem and you need to get help. Well, the help I finally sought, found, after I did a TV show called 60 Minutes, and I broke down on camera. And then I went into a deep depression. And my relief was a big bottle of scotch and a carton of cigarettes. And that was the medication I took for 6 years. Finally, a doctor friend of mine came and said, either quit that behavior or die. And so I decided to wanted to live, and so I quit. Can you? Can you still blame yourself like you did? Well, I went back there in 1990. I went back to Dealey Plaza. And I walked the entire area, went up to the sixth floor at the Texas School Book Depository. I looked at all the angles, the weather, everything that you could imagine. And I finally came away with the conclusion I had done everything I could that day. There wasn't much more I could do. But I still had that sense that I failed, and I just can't get rid of that sense. So I still have that guilty feeling. Clint Hill, it's been amazing talking to you. Thank you so much for coming here. Thank you very much. Takk også til dere for at dere var her i dag. Nå skal altså Carina Berg og Kristin Meltzer, de skal bli med Niklas på biltur. Så det blir mer biltur på dere. Den bilturen den kan dere se på svt.se og nrk.no nå straks. Vi ses her fra studio neste uke.